Okay, Riders, rhythm start. Riders, ready, watch the gate. Och det är Felix Rolanders som har tagit den första platsen till sig. Han är täckt full ut av Björn Eckler från Malmö. På en tredje plats hittar vi Frasora Westling från Sola Benis. På en fjärde plats har vi en tjej till. Och det är Victoria Borei. Här är Felix Rolanders som kommer först där. Jag är vår dag, han kom på tre platser och kunde se här.